Hej och välkommen till Öppen Bibel online med oss i Immanuelskyrkan. Jag heter Annie Kirk och jag är pastor här i den här kyrkan. Och så här i coronatider har vi fått ställa om mycket och göra det mesta digitalt online. Men vi hoppas ju såklart att det här är över snart så att vi kan ses som vanligt. Då brukar vi ha gudstjänster på söndagar 11:00 och då är du varmt, varmt välkommen hit. Om du inte kan hålla dig riktigt så länge så har vi öppen kyrka nu under coronan på söndagar 11-12. Då kan man också jättegärna få komma hit. Vi brukar ha en andakt i kvart över så då kan man smyga sig in på den. Varmt välkommen på det också. Men nu är det alltså dags för öppen bibel online. Och vi befinner oss mitt i våran serie Vem är Gud? Första veckan så var svaret på den frågan en Gud som älskar. Förra veckan pratade vi om en Gud som tröstar. Och den här veckan har vi kommit fram till en Gud som räddar. Så vi ska läsa några bibeltexter på det temat. Det kommer inte ge någon heltäckande bild, men ni får några glimtar i alla fall av den här Guden som räddar oss. Och om en liten stund så kommer det komma upp några bibelverser på din skärm. Då vill jag att du pausar videon och att du läser dem. Kanske två gånger eller sådär. Och reflekterar kring vad den här bibelversen betyder för dig. Vad säger den till dig? Vad säger den till dig om ditt liv? Vad säger den om Gud och hur han är relevant för dig? Kommer det upp någon fråga? Med tanke på den här bibeltexten. Ja, men fundera över det då. Sen får du starta videon och så kommer jag att dela några tankar. Och är det så efter att jag har delat mina tankar att du känner att ja, men jag har ju fortfarande inte fått svar på den här frågan och det gnager och jag kan inte riktigt släppa det där, så kan du ju naturligtvis kontakta mig eller min kollega Anton som jobbar här i Immanuelskyrkan, så försöker vi ju klura ut svaret på det där som du undrar tillsammans. Men innan du pausar den här videon och läser de här texterna, så tänker jag att vi passa på att be tillsammans. Jesus, tack att du är här och tack att du vill möta med oss där vi är framför våra skärmar. Och Jesus, nu ber jag att du ska visa oss lite mer av vem du är och att vi ska förstå att du är en Gud som räddar. Att du vill finnas där för oss, möta med oss mitt i det som vi befinner oss i. Och att när vi känner att nej, nu orkar jag inte mer. Då finns din hand där. Då finns du där beredd att rädda oss. Tack för att du är den du är. Amen. Vi börjar med att titta lite närmare på verserna från Johannes evangeliet. Och den här första versen som ni läste, Johannes 3:16, den brukar ju kallas för Lilla Bibeln. Och den är ju väldigt, väldigt välkänd. Många av er kan den säkert utan till, utan att egentligen riktigt ha försökt att memorera den. Det är en sån där vers som man hör så väldigt ofta. Men vad är det egentligen som står i den här versen och versen efter? Och vad betyder det egentligen? Ja. Kortfattat så tänker jag att man kan säga så här, att det beskriver de här verserna väldigt, väldigt kortfattat. En Gud som räddar. Och den här räddningen, eller frälsningen som det kallas på lite kyrkospråk, det är en gåva som vem som helst kan få ta emot. Bara man tror på Jesus. Och det här, det är grundläggande för kristen tro. Att bli räddad av Jesus, att få leva sitt liv tillsammans med honom. Det är ingenting som vi kan förtjäna efter att ha levt tillräckligt bra liv, presterat tillräckligt väl. Utan det är en gåva som vi får ta emot bara vi tror på honom. I de här verserna så är det också tydligt att Guds syfte med den här världen och mänskligheten, det är någonting positivt. Gud, han älskar världen så otroligt mycket. Och därför letar han inte efter anledningar att liksom vända sig bort. Han letar inte efter fel så att han med gott samvete skulle kunna liksom överge världen, lämna oss till oss själva. Nej, för Gud, han är en Gud som räddar.
Och han är beredd att göra allt som står i hans makt för att han ska komma oss så nära som det bara går. Syftet med att Jesus sändes till världen, det var att för Gud att visa hur mycket han älskar var och en av oss. Och dra oss människor närmare sig. Gud, han är en Gud som räddar. Om vi går vidare till den här lite längre bibelläsningen från Romarbrevet. Vad lär vi oss om den här guden som räddar från de här verserna? Den frågan som jag kanske tänkte kom upp i mitt huvud när jag läste de här verserna, det är: varför är Gud en Gud som räddar? För jag menar, genom historien så har ju människorna gjort så oändligt många fel. Orsakat ett lidande som ibland är helt enormt, både för liksom planeten och för andra människor. Alltså ändå så är Bibeln envis. Står den fast i det här att Gud inte överger oss människor. Han drar aldrig tillbaka den här handen som han håller utsträckt mot oss till räddning. Och varför är det så? Ja, men det är ju för att han älskar oss. Svårare än så är det kanske inte. Och eftersom han är en Gud som älskar så är han också en Gud som räddar. Guds löften som vi läser om genom hela Bibeln, de påminner oss om att Gud menar det han säger. Att han vill stötta och hjälpa oss, att han vill rädda oss. Det här är inte bara fina ord, utan det är faktiskt en verklighet. De här bibelverserna som vi läste nu precis, så påminns vi om att det inte finns någonting i skapelsen som kan skilja oss från Guds kärlek. Guds kärlek, den kommer aldrig att ha slut. Och därför finns det alltid hopp om räddning. Gud kommer aldrig dra tillbaka den här utsträckta handen till oss. Gud kommer aldrig att ge upp hoppet om dig. För det finns ingenting som kan separera dig från hans kärlek. Ingenting som kan skilja dig från den kärleken. För Gud, han är en Gud som räddar. Och sen har vi våran sista bibelvers från Markus evangeliet. De här bibelverserna som vi har läst nu innan, de ger oss ett ganska stort perspektiv på det här med en Gud som räddar. Han vill rädda hela mänskligheten, hela världen, eller kosmos som det står om i Johannes evangeliet. Och det här stora perspektivet på vem Gud är, att han är en Gud som räddar, det är ju såklart helt fantastiskt att Gud vill rädda hela världen. Men jag tänker att Gud vill ju också rädda oss på en individnivå. Och jag tänker att det kan vi få fatt i när vi läser den här texten. Han vill liksom rädda oss där just du, eller där just jag, eller där just den här kvinnan befann sig, i det som hon eller vi eller du kämpar med just nu i våra liv. För i den här texten så möter ju Jesus en kvinna som haft blödningar i 12 år. Hon har haft mens i 12 år. Och är du kvinna så förstår du ganska snabbt. Då kan du relatera till det här och förstå hur helt fruktansvärt bara det måste vara. Men i den här kulturen som den här kvinnan levde så var det värre än så. För de här blödningarna gjorde att hon såg som rituellt oren. Och det fick som konsekvens att hennes relation med Gud liksom sattes på paus. För hon fick inte gå till synagogan eller templet när hon var oren. Och det betydde att hon inte fick umgås med människor som hon älskade, med sin familj eller sina vänner på ett vanligt sätt. Hon fick inte röra vid någon annan människa. Och hur otroligt knäckande det är att inte få röra vid människor som vi tycker om. Inte få krama människor som vi älskar. Det tänker jag att de flesta av oss har fått lite prov på så här i coronatider. När vi inte får krama familjemedlemmar som vi älskar eller kan ta i våra vänner så som vi är vana vid att göra. Utan måste höra det här med social distansering. Jag tänker att även om vi som kristna har tur, vi kan ju möta med Gud
och Jesus var vi än är. Han är ju inte begränsad till en byggnad. Så tänker jag att många av oss tycker att, eller många av er, jag har ju tur och tillhör inte en riskgrupp, utan jag får gå till kyrkan när jag vill det. Jag jobbar ju till och med här, jag slipper den inte, men många av er får ju inte komma hit. Eller rekommenderas att inte komma hit. Och tycker ju att det är väldigt, väldigt jobbigt. Det upplever ju jag att många av er säger i de samtal som vi har över telefon. Så vi har ju ganska lätt, just så här i coronatider, att relatera till den här kvinnan och hennes problem. Och för henne, nu har den här situationen i Sverige pågått i 4 månader. För henne hade det här pågått i 12 år. Det, alltså hennes lidande var ju helt enormt. För helt fruktansvärt. Och den här berättelsen, tänker jag, den visar på något sätt på kärnan av vad det innebär att tro på Jesus. Den här kvinnan, hon inser sina egna begränsningar. Att det inte finns någonting som hon kan göra. Hon har ju redan prövat allt. Spenderat alla sina pengar på läkare. Och hon vet att genom sig själv så kan hon inte bli frisk. Så när hon ser Jesus komma gående så förstår hon liksom instinktivt att räddningen kommer från honom. Räddningen finns bara hos Gud. Så hon rör vid Jesus. Och enligt Moseböckerna, i Gamla testamentet, så skulle det här ha gjort honom oren. Rituellt oren. Men istället så är det hon som blir frisk. Och jag tänker att det är på samma sätt som när vi idag, när vi gör fel, så kan vi ge vår synd, det som är smutsigt i vårat liv, och bli fria, bli rena, bli friska. Jesus får inte del av vår synd när vi kommer till honom, utan vi får del av hans renhet istället. Och den här kvinnan, hon blir ju frisk. Hennes möte med Jesus innebär ett helt nytt liv. Hon räddas från ett liv i ett fruktansvärt utanförskap. Till ett liv där hon får sin familj tillbaka. Där hon får sina vänner tillbaka. Där hennes relation med Gud blir startar. Sätts inte på paus längre. Att hon kan gå till kyrkan och vara en del av allt det som händer i samhället. Ett helt nytt liv, helt enkelt. För Jesus, han är ju en Gud som räddar. Det lär vi oss även från den här bibeltexten, tänker jag. Nu vill jag att vi avslutar med att be tillsammans. Och ber till den här guden som räddar oss. Jesus, tack att du ser oss där vi är. Tack att du är med oss och att du vill rädda oss. Och Herre, du ser att vi, precis som den här kvinnan, många av oss kämpar med det här. Att vi inte kan umgås med vänner och familj så som vi brukar, Herre. Att vi lider av det här, att vi inte får krama människor som vi älskar, Herre. Utan måste hålla oss socialt distanserade från dem, Herre. Det är fruktansvärt. Och Herre, du ser hur många av oss också kämpar med det här att vi inte får gå till kyrkan. Inte får umgås med vår församling så som vi är vana. Och som vi också kanske ofta känner att vi behöver för att kunna må bra. Och Herre, jag vill be om din räddning. Både på ett stort plan här, att du ska rädda oss undan corona. Herre, vi ber att den här pandemin ska få ha ett slut. Herre, vi ber för ett gudomligt ingripande i den här situationen. För vi erkänner, precis som den här kvinnan, att vi kan inte göra någonting åt det här. Utan räddningen finns bara hos dig. Bara du kan förändra den här situationen, Jesus. Så vi ber att du ska göra det. Men Herre, vi vill också be om räddning från våran egna inre oro, Herre. Den här ensamheten som gnager. Den här längtan som vi kan ha efter andra människor, efter familj och vänner och efter vår församling, Jesus. Herre, möt oss mitt i allt detta, Herre. Kom med din räddning till vår värld, men också till oss som individer, Herre.
var med oss där vi befinner oss, Herre. Det ber jag dig om i ditt namn, Jesus. Amen.